Stopp. Jag är här i min... Stopp. Vad heter det? Hangar! Jag är i min hangar. Stopp. Stopp. Jag är i min hangar. Jag busar lite. Jag såg en grej från Prime Gaming Rea. Måste köpa det. Man kan ha bara 20 platser här just det. 22. Stopp. Många här då? En. Upptaget där va? Många här. Stopp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stopp. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Fan, jag är 20. Jag har inte plats. Stopp. Jag har inte plats. Fan, jag har inte plats. Stopp. För här. Stopp. Jag måste ha plats. Jag har inte plats för det. Fan, gör det då? Flytta man till det. Hur gör man det här? Hur gör man det här? Snart. Aj! Snart, stånd. Man måste kunna flytta tillbaka till Pegasus. Till Pegasus, Pegasus. Kolla som Pegasus ligger. Då blir det en liten stack. Stopp. Trycka fel också. Trycker fel också, vad säger jag? Bromsa där här. Det är stånd. Fullt här också.
conflict. Fall 20 här. 20 här fallet. Det är 19 sekunder. Har den försvunnit då? Den har också försvunnit. Det var inget. Stånd. Flytta här det. Stånd. Jag vet inte hur mycket platsen tar upp. Ståndplats. Så här har vi det här. Stopp. Stopp, stånd. Twitch. Prime Gaming Rea, ska vi se här. Elitas stånd. Här. Seabreeze. Oj. Seabreeze är på Twitch. Prime Gaming. Twitch Prime Gaming Rea. 200 000. Och det är trade price för oss. Köper för 200 bara. Vad ligger det här? Ståndpengar. Ståndpengar. Kolla vad spoiler. Spoiler. Du ska vara på plats här. Stånd. Stånd. Ska jag spåna in här alltså? Ståndet. Jag flyttar bara med Luxor från var han var. Bort med Luxor i Luxor från var han var. Stånd. Nu ska han komma här och spåna in här. Det här är planen som jag köpte förut, som aldrig kom. Sen köpte jag en gång till, då kom det två stycken. Och då sålde jag det ena Seabreeze-planet, för då försvann helt plötsligt bara två. En bugg, alltså, dum bugg där, jag förlorade massor med pengar. Förlorade massor med miljoner på att köpa planet som inte ens spånade in. För han gav honom full just då. Här står det. Då borde han ha kommit till storage, men det gjorde han inte heller. Spåna in då. Snopp en stånd. Snoppstånd. Den spånar in. Snopp. Stånd. Snopp. Stånd. Stånd. Snabbt spånd. Stånd. Stopp. Ja, snabbt. Snabbt bara. Stånd. Stopp. Stånd.
Nu ska vi se vad det roligt blir. Stånda. Ståndet. Ja. Jag har redan. Snart sova. Star blue, stop. Yellow. Still thinking. Pablo, look. Ska heisen fucka upp som igår? Och spelet kraschar. Ståndspel. Fitt. Blått, jag har blått. Jag kan säga Seabreeze. Bara blått här. Brazy då. Helt gult. Snoppstånd. Nya planet som jag släppte. Så här lila. Time and bright purple. Så här för det här planet. Fixa med planet. Planet ska vara. Blå och lila. Ultrablå. Stånd. Ta all ultrablå där så kan man säga. Vattengris. Stånd. Snoppstånd. Weapons. Bombs. Explosive. Vad dyrt det här. Dyra grejer. Nu är jag klar. Ja, så. Exit. Fort in i Neva. Måste jag Neva fort.
Kom igen då, Maxine. Måste jogna fort som fasen. Kommer fucka upp som går. Stoppa.